Det har snart gått 27 år sedan den stormiga natten i september 1994. Idag är Åsa Myrberg lika gammal som hennes pappa var när han omkom vid Estonias förlisning. När hon fick höra om att tidigare oupptäckta kvarlevor efter tre personer hittades i samband med statens haverikommissions undersökningar vid vraket i somras väckte det direkt frågor hos henne. Då kände jag omedelbart vems anhöriga är här och känner att de måste omhändertas upp och identifieras. I förrgår skickade Åsa Myrberg ett brev till regeringen där hon kräver att kropparna tas om hand. Men regeringskansliet avvisade kravet samma dag med hänvisning till gravfridslagen vid Estonia. Att ta upp kvarlevorna skulle kräva ändringar i den lagen och det är inte aktuellt, säger inrikesministern idag. Vi gjorde ju en ändring nu nyligen just för att möjliggöra, för många anhöriga hade ju en oro för att det hade kommit fram nya uppgifter som inte var undersökta kopplat till förlisningen av MS Estonia. Och då har vi gjort den ändringen och i den riksdagsbehandlingen så var det ju tydligt att det finns ingen riksdagsmajoritet för att riva upp gravfridslagen. Det finns också anhöriga som vill att det här ska vara ett sista vilorum och att det här ska vara en plats för frid. Men Åsa Myrberg får stöd för sin önskan av anhörigorganisationen SEA och flera som själva var med på färjan och överlevde. De jag har pratat med, och det är ganska många faktiskt, det finns ingen som inte har något emot det här, att de skulle kunna få hem sina anhöriga. Jag tycker, hittar man döda kroppar, då tar vi hand om dem. Dessutom kan en av kropparna vara min pappa. Och jag skulle bli oerhört tacksam om jag fick hem honom.